Hej, papa, så är lilla tjej. Hej, gumman. Vad gör du? Vad gör du? Vad är du här då? Har du lite vatten? Vad säger du? Har du precis ätit klart din gröt? Har du gott med gröt? Vad är det gott med gröt? Vad är det? Oj, Molly. Hallå. Vad var det? Vad var det för något? Vad var det? Du ser lite sjuk ut, gumman. Dina ögon ser inte så friska ut.